fram i närheten eller i anslutning till de här två floderna, Eufrat och Tigris. Och de här samhällena kommer att kallas för flodkulturer eftersom det var kulturer som byggde på att de var nära anslutning till floder. Jaha, och varför är floder så viktiga kan man ju fundera då. Och det är helt enkelt på grund av att det finns vatten i floder. Mm, jag sa det finns vatten i floder. Mycket smart sagt. Ska man vara riktigt allvarlig så är det så här att marken är som bördigast, alltså bäst och mest odlingsbar. Att vara bördig betyder att det går att plantera saker som växer där. Marken närmast vattnet, det vill säga stränderna och områdena i nära anslutning till dem, var som mest bördiga. Och om man då tittar lite närmare på Mesopotamien så ser man att det här är första gången som människan och samhällen använde sig av, man grävde alltså kanaler för att leda vattnet ut till områden som kanske inte hade sån bördig jord. Och när man grävde då kanaler så kom ju vattnet i de här kanalerna ut. Vilket gjorde att marken blev bördig så man kunde odla där. Och på så sätt så ökade området som man kunde odla på. Och man kunde få mer mat från sina skördar. Man skulle också kunna säga att de var finurliga på ett annat sätt. För att Eufrat och Tigris, de här två floderna som omgav det här området. Så, här är Mesopotamien, här är Eufrat och Tigris. De här två floderna, Eufrat och Tigris, de svämmade över vid vissa årstider. Och vad man gjorde då, det var att man grävde dammar så att man kunde stänga inne vatten. Och sen när det blev torrperiod, torka, då kunde man öppna en av de här dammarna och så rann vattnet ut. Och då hade man alltså skapat den första konstbevattningen. Bevattningen. Det krävde en del arbete för att underhålla och sköta om det. Vilket gjorde att många byar på olika ställen valde att slå ihop sig med varandra. För att sköta om den här konstbevattningen. Och också gick man ihop för att förbättra sitt försvar mot andra samhällen som kanske ville komma och ta över. Så det var, man slog ihop sig och man fick större samhällen tack vare konstbevattningen och tack vare hotet från andra byar och samhällen.